Idag är det äntligen dags för en ny video på funktionsvara. Det var länge sedan. För idag är det en stor dag. Det är vernissage för min utställning om Simrishamnshemmet igen. Och den här gången känns utställningen extra speciell för den kommer hållas på Österlens museum. Jag sitter, ni ser ju inte det bakom, men och rör handen hela tiden. För jag är lite nervös, det ska bli så spännande. Och jag har hört att det ska komma en hel del människor. Hoppas allt kommer gå bra, men det tror jag. För mer vet jag, så tittar vi efter hur det går. Men det har inte kommit några folk än. Jag får vara lite tyst. Från med den affär där utanför. Men så här ser det ut. Det är fint. Det blir jättebra. Det blir spännande. Hoppas allt går bra. Nu har det gått en vecka sedan vernissagen och jag kan berätta att den blev riktigt lyckad. Men tyvärr fick jag inte tid att filma så mycket när det kom folk på vernissagen. För jag fick möjlighet att prata med så mycket människor och hade inte riktigt tid att filma. Men jag fick höra riktigt många spännande historier från folk som hade jobbat på Simrishamnshemmet som kom till vernissagen. Så tusen tack till alla er som kom och tog del av utställningen. Och ni som har missat den så hänger den kvar hela sommaren. Så det finns möjlighet fortfarande att ta del av. Och det känns så himla roligt att få visa upp det man har jobbat med. Och just att gräva i den här gamla historien om hur det var förr. Det känns jätteviktigt. Och jag blev lite inspirerad nu när jag fick ta del av folks historier. Om att fortsätta med det här och jobba med olika institutioner. Men vi får se vad det blir framöver och vad jag kommer jobba med. Har ni någon idé på någon video ni tycker jag borde göra eller något ämne jag borde lyfta, så får ni gärna kommentera det här nedanför. Men med de orden vill jag tacka er så jättemycket för att ni har tittat. Och det känns fantastiskt att så många kom till vernissagen och att ni tittar och tar del av det jag gör. Det gör ju det hela jättemeningsfullt. Men ta hand om er så jättemycket och ha en fantastisk sommar. På återseende. Hejdå!